5 startar vi i det tredje loppet som startar 18.30. Och det kostar ju 1 krona raden att spela V5. Och i V5 avdelningen så är den stora favoriten tränad av Robert Berg, körs av Rickard N. Skoglund och heter Melby Indigo. Och Sören, ska vi inleda med en spik? Ja, det ska man väl. Men den var lite stel i värmningen, så jag vill egentligen se den lite finare i provstarten om jag ska våga spika den. Men alltså, den är ju, jag säger att den är nästan överlägsen på pappret, men så ska den vara fräscha och fina också. Jag hade förväntat mig lite spänstigare intryck. Jag tog en kaffe med André Eklund på stallbacken och han sa att jag vet inte om jag slår den, men jag ska göra ett allvarligt försök och ta emot den om jag kan med All In Face nummer 3. Du, ska vi inte vara så fräcka så vi säger att det är All In Face som vinner och helt enkelt går på det intrycket att han var lite för stel för att vara toppfin. Det är du som är kunniga. Ja, men du kommer ju med extra information nu. Vi säger att vi tror ganska hårt på André Eklund, för jag var jättenöjd med den nästan i värmningen också. Mm. Värde på All In Face, alltså V5-1. Spelvärde kan vi säga. V5-avdelning 2, här har vi ju 6 Labiat Bro som är en snackiga svar. Såg du i värmningen av nummer 6, Sören? Var ute bakom bilen, bara i långvagnsrest, har inte så mycket, men hästen ser jättefin ut. Så att det är klart att han har bäst chans att vinna loppet. Men jag vill ändå varna för match nummer 4 där, som var stark slutvarvet senast. Men lite för dålig inledning. Jag vill ha ett bättre inledning när han ska vinna loppet. Men antagligen kan Peter få iväg den ordentligt. Det utgår jag nästan ifrån. Och sen är jag faktiskt jättenöjd med nummer 1, Chocosi, som var ute bakom bilen också. Och låg fint i händerna på Viktor Roslev där. Så att jag varnar för den att det är en farlig outsider idag. V5 avdelning 3 då. Då startar även V4. V4 startar i lopp 6. Men V5 3, Sören, vad säger du om det här loppet? Jättesvårt lopp egentligen. Men jag tror ju att, att Sten Hjul kommer med ganska bra chans här i nummer 9. Gaby Clock. Berätta lite om Gaby Clock. Ja, den har ju vunnit nu 4 på 10 i Danmark. Är ju en av kanske 10-15 bästa treåringarna där, Stona alltså. Men jag vet att Sten Hjul räknar med att den växer i sig och blir en av, den går upp i alla fall kanske bland de 5-8 bästa nästa år, 4. Så utropstecken bakom 9 Gaby Clock alltså? Nej, kanske inte utropstecken, men ändå, vi får ändå sätta bra, bra häst och den ska kunna ha bra chanser i det här loppet. V5 avdelning 4, Sören, hur tänker du kring det här monteloppet? Det är Brisis monté ryttarserie i finalomgången. Ja, mina två A-hästar är ju nummer 6 Kicki Lage, som ju kommer igen nu efter ett sommaruppehåll, och nummer 9 Strong Lover som Jonathan Carré har där. Det är mina två A-hästar, men det finns ju några farliga till. Nummer 1 Romantica har vi aldrig sett i monté, är ju i alla fall en kapabel häst. Tove Bengtsson har ju fin monté-statistik. Och nummer 4, Dynamic Raya, har gjort 2 montelopp, vunnit båda. Så den är obesegrad i den här disciplinen. Så att det kanske är 4-5 hästar, någonting som har chans. Men mina A-hästar, om man går riktigt kort, är nummer 6. Och kort om V5 avdelning 5 då? Ja, då kör vi det också. Där är min första Una Cerveza Broline. Men det finns många varna för i loppet. Är det V5, är det den öppnaste loppet på omgången? Ja, det är så många att välja på här. I och med det är det öppet. Men sen är det ju frågan om då hur stark Una Cerveza Broline är. Men nästan en 7-8 hästar innan man är nöjd. Lycka till! Tack, tack!